Grattis! Hej Laura! Hej alla andra! Ja. Hej allihopa! Idag är det lördag igen. Jag ville i alla fall bevisa att jag faktiskt också har kompisar. Så jag tog med kameran på stan när jag var med Nico och Emma idag. Och sen kom pappa. Men han är ju mer en pappa än en kompis. Alla är ni där? Hon vill gärna synas i videobloggen. Ja, jag kände att jag har varit med för lite. Jag ser inte ut så här egentligen. Jag tänkte bara säga det. Varför är idag nördigt, Nike? Ja, för att vi har letat present till Fanny. Men det är inte så nördigt kanske. Nej. Vad är det som är nördigt? För att vi spenderar onödigt mycket pengar på sandwich på mat. Mm. Så man kan köpa andra. Varför är idag nördigt, Emma? Idag är inte nördigt. Nej. Pappa, varför är idag nördigt? Jag tänkte det här. Varför är det nördigt idag? Därför att jag var tvungen att åka och tanka båten. Okej. Okay. Ja, det var nördigt. Varför är idag nördigt? Idag är nördigt. Faktiskt, jag har en sak som var nördigt. Eller Nej. Det var lite nördigt. Så här var det. Skulle jag hoppa hopprep på markträningen med mina små barn. Och så hade alla mig som hopprep, så skulle jag ta fram mitt. Och då är det så att jag kan till och med visa, jag har en liten ask till den. Till ditt hopprep? Ja, jag har en burk som ser ut så här. Det här är hopprepet. Och det tyckte de var jätteroligt att jag hade en hopprepsburk. Och då sa jag, ja, det kanske är lite nördigt, men det är helt okej. Idag är jag så nördigt för att du har en hopprepsburk. Ja, exakt. Okej. Dag, varför idag är nördigt på riktigt? Det är för att jag har hämtat ner 2NE1's album. Och där finns en låt som heter Can Nobody, som är på engelska. Som är den bästa låten, och jag har lyssnat på den hela tiden. Det är William som har producerat den. Och den har jag lyssnat massvis på. Och kommer antagligen lyssna jättemycket på, så att alla blir arga på mig. Men det är i alla fall varför idag är nördigt. För att jag kan sluta lyssna. Jag utmanar Nora. Här kommer den. Så jag är jättestressad för jag håller på att byta om. För jag ska ut ikväll. Imitera någon kändis eller någon i We Must Not Be Named. Lycka till med det. Och Klara, vi ses imorgon.